Vi startar igång med bråkräkning, som jag hoppas att ni har stött på tidigare. Det är jag ganska övertygad om till och med. Tre saker ska vi börja med här. Förlängning, förkortning och MGN. Och MGN står ju för minsta gemensamma nämnare. Vi tar några exempel och räkna. Förläng 2/3 med 4. Okej, vi gör det. 2/3. Och förlängning, det betyder att vi ska multiplicera både täljare och nämnare. Och här får vi veta att vi ska multiplicera med 4. Så vi tar gånger 4 på både upp och nere. Uppe har vi då 2 gånger 4, 8. Nere har vi 3 gånger 4, 12. Så vi får att 2/3 förlängde med 4 får vi 8/12. Och det här förändrar ju inte värdet på bråket. 8/12 är lika mycket som 2/3. Ett exempel till. Vi ska förkorta 28/63 så mycket som möjligt. Så nu vet vi inte hur mycket vi ska förkorta med. Och förkorta, då ska vi ju ta division eller dela istället. Så här ska vi dela båda med någonting. Och då är frågan, går det att dela både 28 och 63 med någonting? Ja, vi har 28 och 63. Finns de i någon gångertabell här? 28 finns, då finns 7 gånger 4. Och 63, då finns 7 gånger 9. Här kan man ju testa sig fram om man inte kan det. Det betyder att det är 7:ans tabell. Då ska vi dela båda de här med 7. Delat med 7, delat med 7. Och 28 delat till 7, det borde ju då bli 4. Eftersom 4 gånger 7 är 28. Och 63 delat till 7 är 9, eftersom 9 gånger 7 är 63. Så förkortar vi 28/63 så får vi 4/9. Sen ska vi bestämma vilket bråk som är störst, 4/9 eller 3/7. Och här behöver vi MGN, minsta gemensamma nämnare. Det vill säga, om vi har 9 och 7, vilken är den minsta gemensamma nämnaren då, om vi förlänger båda eller någon? Ja, 63 ska i alla fall funka. Därför att om vi tar 9 gånger 7 blir det 63 och 7 gånger 9 blir 63. Så då kollar vi. 4/9. Vi förlänger så det blir 63, det vill säga förlänger med 7. Vi får 28/63. Vi har 3/7. Och vad ska vi förlänga här med? Jo, vi ska förlänga med 9. Så det blir 63 där nere och 9 där uppe. 3 gånger 9 är 27. 7 gånger 9 är 63. Och då ser vi att det där är större. Eftersom det är 28/63 och där är 27/63. Det betyder alltså att 4/9 är större än 3/7.